Du heter alltså? Jag heter Birgit Mellgren och är på Volvo-koncernen på ett bolag som heter Volvo Event Management Sweden. Där jag jobbar med kultur- och sponsringsprojekt. Vi har ju talat om kulturens värde idag ur ett ganska så konkret perspektiv från Volvo Lastvagnars projekt med Jonas Fröberg och Skådebanan. Vad tar du med dig för intryck efter den här dagen och den här presentationen? Jag har suttit och tänkt på så här att hur viktigt det är att man satsar, man vågar visa att man satsar på de anställda, för att det gör att man får ett starkt självförtroende och man känner att har de uppmärksamma mig, jag är viktig, och i och med att jag gör det så växer jag. Jag kan bidra med kanske lite mer inom företaget. Bidrar till siffrorna, ökar i årsredovisningen, som vi brukar skoja och säga. Men jag tror faktiskt att det är väldigt viktigt att man kan stärka självförtroendet bland de anställda. Och jag tror ett sätt att göra det, det är att få de anställda aktiva. Och det här är ett strålande exempel på det, tror jag. Tack så mycket. Tack.